Ja, nu är det dags för en tittarfråga i min salong. Så här lyder den. Hej Malou, jag heter Stefania. Jag har sett precis allting du gör. Jag tycker du är superduktig. Och jag har följt dig från morgon-tv till förmiddags-tv. Och jag har sett massor av program med kända människor som du har gjort intervjuer. Du är våran Oprah Winfrey tycker jag. Och nu undrar jag, för jag har funderat väldigt mycket på det här med avundsjuka. Jag undrar om folk kanske är avundsjuka på dig. Och om du själv har känt avundsjuka någon gång. Till exempel när folk har fått Stora journalistpriset eller så. Vad tänker ni om avundsjuka? Ja, vad tänker vi om avundsjuka? Ja, absolut tänker jag. Eftersom det var riktat lite grann till mig. Jag tycker att man kan känna sig avundsjuk. Och att jag har lärt mig att det är väldigt befriande att säga: åh, vad jag är avundsjuk på dig, Ingela, när jag ser dig på scenen. Jag skulle också vilja vara en sån där bra skådis som du är. Istället för att gå och ha det inom sig så att det ligger där och verkar och man blir en sån där dålig, missunnsam person. Ja, som det väl är med de flesta negativa känslorna. Ja, fast det är ju en av de känslor man har. Stefania. Vem är det? Nej, men hej! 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 Hej. Hallå, hallå. Hej. Jag tänkte komma och överraska dig och höra om du vill ha Stora journalistpriset. Nej, men. Va? Ja, det är klart jag vill ha. Det är klart du vill ha. Har du varit avundsjuk på de andra som har fått det? Ja, jätteavundsjuk. Men nu är det din tur att bli glad. För du har fått Lukas Bonniers Stora journalistpris. Så är det. Det är så fantastiskt. Jag började undra vad jag hade. Det där var helt stor. Var det det? Var det inte igen det? Där har ni årets Stora journalistpris. Grattis! Grattis Malou! Äntligen!